22:36, undersök ekvationen x upphöjt till 2 plus 2x plus 4 pi minus 11 är lika med 0. Jag skulle använda kvadratkomplettering här, men det var en lösningsformell avsnitt. Så jag kan lösa med lösningsformel då. Så ni ser här, det här är min p. P, alltså i p där. PQ-formell. Det var lite konstigt att de använder p igen. Och den här är min q. Så har vi p som är 2 i pq-formell. Och sen q som är 4p minus 11. 4p minus 11 är konstant om man säger så. Det var q. Okej, så använder vi pq-formell så har vi x är lika med. Negativ p som är 2, dividerar med 2, adderar och subtraherar det med. Vi har 2 dividerar med 2 i kvadrat. Och sen subtraherar vi med 4p minus 11. Och sen x är lika med, vi har negativ 1 plus minus roten ur. Vi har 1, subtraherar med 4p, adderar med 11. Förenklar vi ännu till, vi har negativ 1 plus minus roten ur. Negativ 4p plus 12. Och den där som är under roten ur tecken som vi är intresserade av, inte de som är, inte den före. Det är bara den under. Så om vi har a, till exempel, inga reella tal, så det betyder att vi har negativ 4p, adderar med 12, det måste vara less than, eller mindre än, less than på engelska, det kommer ibland. Det betyder att vi har mindre än 0, alltså blir det negativ. Så om vi adderar, eller subtraherar med 12 till båda led då, så har vi negativ 4p. Subtraherar det med är mindre än negativ 12. Om vi multiplicerar det med en fjärdedel, negativ en fjärdedel, så har vi bara p där då. Som ni har lärt er, p måste vara större än 3. Alltså byter man. Det är exakt samma att dividera med negativ 4, den där som jag har gjort nu. Jag vill använda, ni går i 2c så jag använder olika sätt. Och sen vi har b nu då. Som de vill. Eller kanske jag kan ta en annan penna. Grön. B. Två olika stora reella tal. Så det betyder att det är negativ 4p. Plus 12 är större än 0. Det är den som de vill att vi ska leta efter. Så vi har. Vi gör exakt lika. Så har vi minus 12 där. Minus 12. Så har vi negativ 4p. Är större än negativ 12. Så om vi dividerar med negativ 4. Som jag har sagt innan. Negativ 4. Så har vi. P är mindre än 3. Jag har glömt att säga att vi kan titta. Om vi har P som är större än 0. Så till exempel 13. Är större än 3. Så till exempel 4. Så negativ 4 multiplicerar med 4 är 16. Så blir det negativ här. Men om vi har mindre än 3. Till exempel 2 till exempel, negativ 4 multiplicerar med 2 är det plus 12, det blir positiv. Så blir det okej. Och sen C, den sista. Ska vi se C, den sista då. En dubbel root, alltså den inuti, den under, måste vara lika med 0. Därför att då har du bara negativ 1 som en root. Så om vi
subtrahera det med 12, subtrahera det 12, så har vi negativ 4pi är lika med negativ 12. Som ni ser redan, om vi dividerar med negativ 4, så har vi pi är lika med 3. Exakt 3. Då blir den där konstanten under roten ur blir 0. Då har vi bara negativ 1 som är rot. Så får vi dubbelrot istället.